just nu efteråt är jag ju såklart besviken. Det var en tuff match, svåra förhållanden, det blåste en hel del. Men jag gjorde mitt bästa och det, mer kan man inte göra. Det är superkul att vi är igång. Lite som Johanna nämnde igår, så vi har tränat på bra och vi kände oss redo. Så att nej, men vi är, det är jättekul och Kajsa ska precis börja nu avgörande sätt, så att vi hejar på.